Hej och välkommen till denna videogenomgång om renässansen, en rörelse i slutet av medeltiden som producerar både nya och gamla idéer om hur samhället ska fungera. Så vad var renässansen? Ja, renässansen är mer av en rörelse i samhället som drevs av rika, mäktiga och högt utbildade i det medeltida samhället. Det uppstod först i Italien men spred sig genom hela Europa då adel och kungahus ofta hade nära kontakt med varandra över gränserna. Rent ordagrant betyder renässansen återfödelse och man syftade då på en återfödelse av antikens ideal och kunskaper. Italienarna som var först ut upptäckte sin gamla romerska historia och såg Roms fall som ett fall för civilisationen. Alltså att utvecklingen under medeltiden hade gått bakåt och de levde i ett sämre samhälle än romarna. Även antikens Grekland blev en viktig källa för inspiration både i Italien och i resten av Europa. Och samma slutsats drogs där, att medeltidens samhälle hade varit ett steg bakåt. Renässansen kopplas ofta till litteratur och konst. Det görs en del vetenskapliga framsteg under perioden som man kopplar till renässansen också. Men den absolut största aktiviteten hittar vi i den konstnärliga och kreativa världen. Och de vetenskapliga framstegen kommer något senare. Det är möjligt att renässansens litteratur och konst förändrade den världsbild som människor hade och la grunden för de vetenskapliga framstegen som skulle komma. Överlag råder det en ganska positiv period med stor framtidstro och upptäckarglädje. Vi måste komma ihåg att det är en ytterst liten del av alla som levde under denna tid som faktiskt deltog i denna rörelse som är känd som renässansen. De allra flesta bönder och medeltida människor levde sina liv som vanligt, kämpade på och slet och kunde varken läsa eller skriva. Renässansen utgör övergången mellan medeltid och den tid som kallas efter, tidig modern tid, och är alltså motsvarigheten till folkvandringstiden i början av medeltiden. Man brukar säga att den sträcker sig mellan 1400 och fram till 1600-talet. Det finns många olika orsaker som kan pekas ut till varför renässansen uppstår just nu och just i Italien. Som i de allra flesta samhällen krävs det pengar för konst. Och i Italien fanns det gott om pengar. Det var ett splittrat samhälle och ett land som hette Italien fanns inte. Istället fanns det flera olika riken som konkurrerade med varandra. Men under den senare delen av medeltiden hade italienska köpmän och bankirer blivit snuskigt rika. De finansierade handelsresor runt om i Medelhavet. De finansierade krig i andra länder och startade nya företag. Ett bra exempel på en av de fem mäktigaste italienska staterna under senmedeltiden. Venedig. Venedig hade byggt upp ett mäktigt handelsnätverk som vi ser på bilden här till höger i östra Medelhavet och var en av få stater i det kristna Europa som handlade med den muslimska världen. Och under medeltiden var den muslimska världen mycket rikare och mer utvecklad än den europeiska världen. Venedigs rikedomar och handelsnätverk hade börjat växa fram flera hundra år tidigare, i samband med korstågen på 1000-talet. Finansiering av korstågen hade gett mycket rikedomar i form av plundringsbyten, inte alltid från den muslimska områden. Venedig var en av dem som deltog i plundringen av den kristna och mycket rika bysantiska staden Konstantinopel, de sista resterna av romarriket. Korstågen, men också mer fredlig handel med områden i den muslimska östra Medelhavet, gjorde att Venedig kom i kontakt med de antika kunskaperna igen. Detta berodde mycket på att araberna
under den muslimska guldåldern, som tog slut ungefär samtidigt som korstågen, hade bevarat de antika skrifterna och dessutom själva gjort viktiga vetenskapliga framsteg. Italienska köpmän tog med sig böcker, kunskaper och inspiration hem till Italien. Med detta kan man säga att både de ekonomiska möjligheterna och den kreativa inspirationen som krävdes för renässansen var uppfyllda. Renässansen kan också kopplas till kyrkans makt. Under senmedeltiden hade den kristna kyrkan kommit i flera kriser och blivit allt mer inblandad i politik och konflikter mellan olika kungar. Men kyrkan når också sin höjdpunkt under renässansen. De hade blivit allt rikare under perioden och deras rikedom, politiska makt och militära makt stod på sin höjd under 1400-talet. Påvar och biskopar beställde själv många konstverk under renässansen. Men kyrkans makt och inblandning i det världsliga skickar faktiskt den in i en ny kris. Många påvar under renässansen är inblandade i olika korruptionsskandaler och kritiska röster höjs då många anser att kyrkan borde spendera mer tid på att hjälpa fattiga och leva som ett gott exempel och ta hand om människors liv istället för att spendera det på politiska intriger och lyx- och skrytbyggen. Ett bra exempel på inspirationen från den arabiska världen är den, hittar vi faktiskt i Venedig. I den venediga dogens hus, han som styrde staden. Huset har tydliga inspirationer från den arabiska mosaiken om man tittar på väggarna. Konst och litteratur är alltså några av de viktigaste aspekterna av renässansen. Så vad är typiskt för renässanskonst? Under medeltiden bör vi säga att konst inte var särskilt högt värderat i samhället. De flesta ansåg att det var bara Gud som skapade och därför prioriterade man inte konst. Men detta ändrades under renässansen. Italienska köpmän och härskare spenderade mycket pengar på just konst. Och det var ett sätt att visa sin makt och sin rikedom. Konstnärerna värderade också konst som ett sätt att uttrycka sin personlighet och sin unika prägel på världen. Och inflytandet från antikens konstideal är mycket, mycket tydligt. Exempel på antikens inspiration ser vi i arkitekturen från perioden. Både Santa Maria del Fiore i Florens och Peterskyrkan i Rom byggdes under renässansen och är typiskt vita så som man ansåg att de grekiska och romerska byggnaderna var och har de typiska pelarna i konstruktionen, också särdrag och inspiration från antiken. Ett vanligt tema i renässansmålningar var förstås religiösa motiv. Här börjar den europeiska konsttraditionen som kommer att leva starkt ända fram till idag. Det här är Nattvarden av Leonardo da Vinci och den kan man hitta i Milan. Den tecknar Jesus sista måltid med apostlarna och är en av världens mest kända målningar. Religiösa motiv var mycket viktiga inslag i renässansen eftersom att kyrkan var en vanlig beställare av konst under renässansen, men också eftersom att kyrkans tro och kristendomen fortfarande var väldigt dominant och icke ifrågasatt runt om i samhället. På andra sidan har vi då den antika inspirationen som är vanlig i renässanskonsten. Det ser vi bland annat från Rafael Sanzios skola i Aten som målades någon gång mellan 1509 och 1511. Den var beställd av påven Julius den andra. Och här ser vi också att Rafael Sanzio har försökt jobba in väldigt mycket inslag från antiken. I mitten här ser vi till exempel Platon i rött.
Han pekar upp mot himlen och speglar Platons filosofi som menade att vår kunskap om världen kommer från idéer och symboler. Bredvid honom har vi hans lärling Aristoteles som lägger handen mot jorden. Motsatsen till sin lärare menade han att vår kunskap om världen kommer från att studera den, att se verkliga saker. I högra hörnet ser vi också den kända grekiska kungen Alexander den store. Och i trappan i mitten ser vi en grekisk filosof, Diogenes, som var känd för att fundera över lycka, rikedom och lättja. Nedanför trappan i högra hörnet med en stentavla ser vi den grekiska matematikern Pythagoras. Det finns också många andra karaktärer i målningen som kan benämnas. Och han tros också ha målat in några konstnärskollegor i form av grekiska tänkare. I bakgrunden ser vi två statyer av de grekiska gudarna Apollo och Athena. Och själva byggnaden som skolan finns i liknar den då nybyggda Peterskyrkan i Rom, påvens kyrka. Här har vi en annan mycket känd målning som Rafael Sanzio har målat på beställning av den katolska kyrkan. Gud skapar Adam. En takmålning som man kan hitta i Sixtinska kapellet i Rom. Även skulpturkonst var populärt, särskilt inspirerad av den antika skulpturkonsten. En av de mest kända skulpturkonstnärerna var Michelangelo som formgav den vackra Pietà som står i Peterskyrkan, men också David som står i Florens. Och man kan tydligt se den antika inspirationen. Och här har vi då Pietà som man hittar i Peterskyrkan. Ett otroligt exempel på mästerlig kontroll av skulptur och sten. Konstnärer under renässansen skulle inte enbart vara konstnärer. Det fanns en stark förväntan på att kunskap och utbildning skulle vara högt i alla ämnen. Att kalla någon en renässansmänniska innebär att man påstår att personen är allmänbildad och kunnig på många saker. Leonardo da Vinci är kanske det perfekta exemplet på detta. Han var en uppfinnare som experimenterade med mängder av olika uppfinningar. Han var också en konstnär som vi har sett. Han är bland annat känd för att ha målat världens mest kända målning, Mona Lisa. Och vi såg också hans målning Nattvarden lite tidigare. Han var också en vetenskapsman, främst intresserad av den mänskliga kroppen, vilket vi kan se med exemplet den vitruvianske mannen. Det förändrade konstnärskapet går hand i hand med en förändrad litteraturvärld och en ny världsbild. Den medeltida världsbilden, som dominerades av kyrkans auktoritet och makt, började ifrågasättas för första gången under renässansen. De som drev denna utveckling kallade sig själva för humanister och menade att de satte människan i centrum, precis som antikens filosofer hade gjort. Med antiken som modell övergick man sakta från auktoritetstro till en förnuftstro. Inte längre skulle man göra saker därför att Gud hade bestämt det. Istället skulle man förlita sig på människans förmåga att förstå sig själv och utveckla sig själv och ta bra beslut. Detta gällde inte bara människan, det sociala livet och politik. Det gällde också den fysiska världen. Även här gick man allt mer från en tro att världen fungerade på ett visst sätt därför att Gud gjorde som han ville, till att tro på allt mer på de så kallade naturlagarna som grekerna en gång i tiden försökt formulera. Naturen och verkligheten blev alltså något som kunde undersökas och experimenteras med, och lagar kunde formuleras som kunde berätta för oss om hur saker fungerade, orsak och konsekvens. Niccolo Machiavelli är ett väldigt bra exempel på denna förändring i världsbild. Han levde i början av 1500-talet och han är mest känd för sin bok Fursten, där han beskriver vad en härskare är,
vad målet med makt är och hur en härskare bör agera för att behålla sin makt. Boken blir den första i sitt slag i Europa och som beskriver och lägger ut en teori om hur makt och politik fungerar. Det var ett tydligt steg bort från medeltidens idé där kungen hade sin makt från Gud och någon annan tanke eller teori om hur man skulle styra på ett bra sätt. Det fanns inte, för det behövdes inte. Humanisterna startade skolor och drev utbildning i hela Europa. De var fristående från kyrkan och de studerade historia, litteratur, språk, retorik och rationalitet. Och denna utbildning blev ett måste för den europeiska adeln och eliten. Vi bör dock komma ihåg att antalet som hade möjlighet att delta var mycket begränsad. Vi pratar bara om samhällets elit och därtill bara den manliga eliten. Men det här blev ändå grunden som behövdes för en vetenskaplig revolution som kommer igång efter renässansen. Centralt för renässansens litteraturgenombrott var den så kallade boktryckarkonsten som uppfanns i nuvarande Tyskland av Johann Gutenberg 1450. Tack vare denna uppfinning blev det enklare och billigare att sprida kunskap. Man uppskattar att mellan 8 till 20 miljoner böcker producerades i Europa mellan 1450 och 1500. Vilket är mer böcker än alla böcker som hade producerats i Europa fram tills dess genom hela historien. Religiösa texter, framförallt Bibeln, var den vanligaste boken som trycktes. Men det spred sig till även individer och stater som allt mer använde tekniken för att producera och trycka lagar, poesi, litteratur och mycket, mycket mer. Det gjordes också en del vetenskapliga framsteg som man brukar koppla till renässansen. En av dessa exempel är Nicolaus Copernicus som var en astronom och som noterade i mitten av 1500-talet att jorden och andra planeter kretsade runt solen. Det var tvärt emot vad man tidigare trott och det som kyrkan stod för, nämligen att jorden var universums centrum och solen kretsade kring den. Trots det togs hans teorier emot ganska positivt av kyrkan till en början. Men hans slutsatser avfärdades senare efter då kyrkan hade gått in i en mer konservativ riktning. Den som plockade upp denna slutsats efter Copernicus, det var Galileo Galilei. Han hade inte riktigt samma lycka som Copernicus med relationen till kyrkan. Han hade upptäckt Copernicus text och gjorde också egna undersökningar och drog slutsatsen att jorden faktiskt var i kretsade runt solen. Han upptäckte också mängder av andra saker i rymden tack vare att han uppfann kikaren. När han presenterade sina fynd blev han jagad av den katolska kyrkan och tvingades avsäga sina egna fynd och blev dömd till husarrest resten av livet. Renässansen var alltså främst en intellektuell, konstnärlig och litterär rörelse, inte en vetenskaplig rörelse. Men renässansen kom att bidra genom sina studier av antiken och sina politiska och litterära texter till en ny världsbild som passade bra för den nya tiden som var på väg att växa fram i slutet av medeltiden. Den upptäckarglädje och det nya sättet att tänka på som uppstod under renässansen går tydligt att se i två avgörande händelser som sker i slutet av renässansen. Först har vi de stora upptäckternas tid. I början av 1500-talet kommer den nya världen, Amerika, att utforskas och koloniseras. Och nya handelsvägar till Asien uppstår runt Afrika. Den första världsomseglingen görs också i början av 1500-talet. Därtill kommer kyrkans ageranden under renässansen, kombinerat med den nya världsbilden som uppstod,
att leda till att den katolska kyrkans makt ifrågasätts. År 1517 spikar Martin Luther, en tysk munk, upp 95 teser om vad den katolska kyrkan gör fel. Och år 1517 anses vara starten för reformationen. Att det fanns kopplingar till renässansen är tydlig. Tes 86 kritiserar nämligen påvens val att bygga Peterskyrkan med pengar som man fått genom avlatsbrev och donationer från vanliga människor. De här två sakerna tillsammans, upptäckten av Amerika och reformationen, markerar början på tidig modern tid och slutet på medeltiden. Tack för att du lyssnade.